Welcome again to this third part of this series about Sweden change. And this movie is called I don't want to live this life, or in Swedish, Jag vill inte leva detta livet. And I will tell you a bit about this movie. I can say directly that it was one of the hardest movies to made, not dramaturgically, but emotionally. And I will tell you why in a moment. Like in the second movie about children of Islam, this movie is also, you can say, continuing from the first movie, Under en blågul himmel. Because some of the main character in I don't want to live this life, we met first time in the first movie. And if you remember, the group that had racist view, but we noticed, and also your viewers, I guess, that saw the first movie, that that was not the main problem in their life. It was that they actually were so depressed and alienated to society. And Sebbe, one of the main characters there, also talked about friends that had committed suicide or died over overdoses. And we couldn't follow that up in the first movie because we had so many groups to follow up there, so we couldn't make it deepening it. But a couple of years after Under en blågul himmel, one of the person that were in the first movie commit suicide. So then it made it more like personal and also more close to yourself. So we wanted to understand, why is it so many young people in a suburb in Gothenburg that actually don't want to live? Of course, that subject is tough. But it was extra maybe tough for me was that just a couple of years before we did this movie, my little brother had committed suicide. So I had a lot of sadness in myself that I repressed to continue working. But doing this movie, some of this emotion start to like move in me. It doesn't show in the movie or in the surface, but inside me it was hard to be professional. I was very emotional touch during the filming. And when we then started to show the movie when it was finished to an audience, it quickly became clear that the content stirred up a lot of emotions. It was widely discussed after the screening on Swedish television, and it was shown at the Ministry of Social Affairs in Stockholm in Sweden. It was shown to different authorities and in schools. And before you see this movie, I want to send out thoughts and love to everyone that participated in the film, and to everyone that suffer from mental illness, and to all relatives of relatives and friends who are taking their own lives. Take care of yourself and your loved one, and I wish you an interesting movie time, and hope to see you for the part 4. Kan någon säga mig varför? Fattar inte, kom tillbaks, lev med mig. Jag vill ge upp. Jag vill komma till dig, kompis. Men jag kommer inte att komma på ett bra tag. Du var min bästa vän.
Mikael. Jag ska ha mina pengar först. Var det? Yeah! Vad sa du? Inget! För snart 10 år sedan träffade vi Sebbe och hans kompisar för första gången. De bodde i ett radhusområde i utkanten av Göteborg. Redan när de var 14-15 år började de med droger. Alldeles intill deras bostadsområde ligger Angeredsbron. För en vecka sedan hoppade en av killarna från den bron. Han hette Jonny. Han blev 23 år. Det här är berättelsen om Henke, Sebbe och Jonny. Det finns minnen, stunder som alltid kommer att finnas. Jag tänker på det hela tiden. I mitt hjärta har du en stor plats som alltid kommer att stanna. Vi har haft kul tillsammans. Det fanns stunder där vi hatade varandra och älskade varandra. Hoppas att du har det bra där du är nu. Du var min bästa vän, men nu lever du inom mig. Du är en Henrik. Ja, vad var det som hände? Varför hoppade han? Jag mådde dåligt. Ja. Sikt. Jobbigt. Ja. På ett sätt så finner jag ro här nere för att jag vet inte, på ett annat sätt så gör jag det inte. För att om man tänker bara, du vet, bara lille man står här uppe, du vet. Jag skulle ha tagit efter begravningen när man bara hejar lite grann i alla fall. Jag fick sån städnare istället, så jag stod runt och städade typ 3 gånger om dagen istället hemma i en vecka. Istället för att tänka på det. Så det var ju rent hemma i alla fall. Nej, inte tillräckligt högt här ändå. Inte tillräckligt högt här ändå. Det är en annan som man hoppat här tydligen innan. Men framtiden, jag vet inte. Man har mycket planer, om man är klart. Det skulle vara roligt att ha något eget företag. Så. Satsa på något eget, om någon bra idé eller något. Och vi är så pass bra kompisar då, eller vi, ja, men vi är med varandra nästan varje dag. Vi tröttnar aldrig på varandra, det spelar ingen roll vad det än är, men så man, jag vet inte, vi och han skulle kunna bygga upp något bra, tror jag. Bara man kommer med någon bra idé då. Så. Ja, det är ju det som är frågan, vad man ska börja med, som så får man vill ha ett företag, men okej, det är mycket jobb, det är typ inga semester man kan ta sen efteråt. Jag har haft lite snack om bilar och så här. Ja, bilar då. Lite fixa bilar och sälja och så här. Det är liksom bara småplan och bara få ihop pengar just nu då, va? Sen kan man få det att bli större då, om man får börja någonstans. Men ja, jag vet inte. Jag tror att han tänkte på det som kommer att komma för oss. Jag tror han tänkte på sig själv. Jag pratade ju med honom i telefonen, mobilen, precis innan han släppte då. Gjorde jag. Ja, då sa han att han älskar oss. Och det vet jag ju att han gjorde.
Ja, de hade varit på, eller de var på fest. Det hade blivit bråk. Och då hade de ringt polisen i lägenheten. Så polisen var ju på väg. Så ringde jag och då stod han på bron redan. Nej, jag sa han orkade inte mer. Han grät ju framför allt. Och sen när han hade sagt då, ja, jag älskar er och ja. Då stängde han av mobilen och kastade mobilen först. Nej, så 2 minuter efter jag hade pratat med honom så släppte han racket. Och då hann ju Jonnys lilla syster fram. Så hon stod ju på bron när han hoppade, om man säger. Natten jag inte kunde sova med mina vänner som har gått bort. Ja, det här är en grej jag skrev när jag bodde på behandlingshem då. Varför ska man leva när man inte har någonting att leva för? Min livsgnista ligger en halv mil under jorden. Vilka beslut ska man taga? Hatar att vara den som alltid ska göra svåra beslut. Kan ingen förstå mig? Jag vill inte vara kvar här. Jag vill vara någon annanstans men jag vet inte vart. Kan ingen byta själ med mig så man får ett perfekt liv med en mamma och en pappa som lever tillsammans och har valborråd och så hund. Henke är ihop med Hanna. Båda missbrukar droger och nyligen tog Hanna en överdos av GHB. Låt du cykla. Jag vill hålla. Min bubbi hemma hos Anna. Råka ut för något för några dagar sedan. Du var på att dö. Ja, det är, saken är så att minnet av den här kvällen finns liksom inte då, va? Mm. Jag minns bara små stunder att jag hade ont och fått i mig för mycket. Mm. Och så Henrik och en väninna till mig hittade mig på golvet hemma och ringde ambulansen. Mm. Så vaknade jag bara på sjukhuset med slangar och såg bara vita ljus och undrade vad jag var. Det har varit mycket droger och sånt, mer än vad jag själv har insett. Det har blivit mer, man tror inte att det är så mycket som det har varit, om man säger så. Nästa gång så är det... Ska du säga någonting? Nej. Mm. Då tog jag ju först och så, som vanligt, en kork. Jag kommer ihåg att jag såg dig och sen vet jag inte mer. Blir du inte rädd? Jo, det blev jag faktiskt. Jag tänkte inte när jag gjorde det. Nu efterhand så tänker jag att varför egentligen. Så. Du måste vara jävligt lätt på fyllan att ta överdos. Ja, du kan inte riktigt ta den öl och sen tar du en kort. Ja, så det är ju jävligt här. Ja, det går inte att blanda med alkohol, vet du. Nej. Det är ju en katastrof.
väldigt känslig person. Så. Men jag visar inte det så mycket. Jag är väldigt deprimerad. Så. Mycket ångest. Mina vänner är mitt allt. Mina syskon. Min familj är det. Och en yngre syrra, han är brorsa. Men min brorsa är ju inte... Han har mobbat mycket så. Men det är jag som har... Jag gick ju ner och slog på hans kompisar när jag mobbade honom. Ja. Och jag tog dit mina kompisar och visade som... Alltså, typ... Vilka som de är, inte skulle bråka. Jobbar han så eller? Ja, brorsan, brorsan jobbar. Han är inte som mig, inte. Ja, det har strypt han. Syrran, han är lite mer galen så. Men jag vill inte att hon ska se mig gå ner mig så kraftigt som jag har gjort på senaste. Det är därför jag inte är hemma så mycket. Mycket med morsan också, att man ljuger så mycket som man gör. Men jag tycker det är bättre att... Det, jag säger inte det att det är bra att ljuga för sina nära och kära, men det är bättre att ljuga för sina nära och kära än att se det. Alltså, så att det är, än att de vet om att man går ner sig så kraftigt som man gör. Jag orkar inte med att leva det här livet som man lever, men nu lever man ju det här livet ändå. Den kvällen tar Henke en överdos av GHB. När ambulansen hämtar honom har hans hjärta stannat. Sen så vaknade jag upp och så såg jag bara vita lampor. Och tänkte jag, vad fan är det här himlen, tänkte jag. Så hade jag en mask, så tog jag av en masken. Du vet, så jag hade tagit mitt första andetag 12 på dagen. Och 7 hade jag slutat andas på morgonen. Mm. Så det är... Jag ligger i respirator i 5 timmar inne. Den kvällen där, måndag var det nog, så kom Hanna där. Hon hade, vi hade varit uppe hos kompisen som bråkat. Så jag är lite med någon alldeles liter GHB, den blåa skiten. Varför tog du en och en halv deciliter? Jag ville bara somna. Du ville dö? Ja, för tillfället ville jag det. Varför? Ja, det var jobbigt. Ångest och deprimerad. Och... Så som man är när man är, lever i det livet. Jag tänkte hämta grejerna och det och samtidigt. Så var de med och kör här nu. Nej, jag tänkte för Jerry han ringde. Sluta! Jag vill sitta. Så, och du också. Så, sitt ner. Sitt! Sitt! Jag var vaknade den här 5 i morse. Alltså jävla nationalsången på TV, du vet, uppställning. Kom. Vad fan, ni kommer åter den här. Ja. Okej. Så, jag kommer upp igen snart då. Första gången jag provade droger var hasch. Och rökte. Sen har jag pratat amfetamin och första gången var på min student, när jag tog studenten.
så tänkte jag att det var ett fotbollsplan där borta och släppa dem en stund. Jag tyckte att Sebbe har varit ute med honom på hela dagen. Så. Och nu då, efter det här som hände nu förra veckan, då förstod jag att jag var en pundare. Jag förstod, för jag har inte sett mig själv som det innan. Man tänker inte på det, för man är arbetslös och går hemma och andra ser det, men jag ser det inte. Mina vänner som jag inte håller på säger till mig, nu får du lugna dig. Men jag bara, ja men herregud, det är ingen, det är ju, du vet så här. 2,5 månader satt jag och tog kort varje dag innan jag åkte in här nu på sjukhuset. Så då fattade jag liksom att herregud, så här aggressiv har jag aldrig varit. Jag hade bara aggressioner hela tiden. Så att jag knäckte näsan på en tjej. Alltså för att jag sa, ja, det är inte jag, Anna. Någon vecka senare får vi höra att Henke hamnat i bråk. Han har häktats och i väntan på rättegång genomgår han rättspsykiatrisk undersökning. Henke är bara 18 år gammal. Tjena, jag bara. Tjena, Henke. Allt bra, eller? Sen då? Ja, det är lugnt. Okej. Ja, ja. Nu är jag här. Nu är du här, ja. Jag vet inte hur mycket du kan berätta, men nu vill jag ta till. Nej, det var... Ja, det var ett helvete i alla fall. Var det. Vi var, jag skulle åka till en kille då och kolla på en skyddsfest. Så snackade man en annan kille som hängde med mig dit, och han som hade västen var skyldig honom pengar. Och så upp i lägenheten och så blev det ett jävla hallå. Ja. Och sen så kom polisen och hämtade mig hemma hos mig. Vad är du anklagad för? Grovt rån och medhjälp till utpressning. Fast jag har gjort några kriminella grejer innan också, men det har ju inte varit... Ja, det har ju varit mest bilstölder och misshandel och sånt. Ja, och jag har blivit dömd 7 gånger innan det här, så det är min 8:e gång nu. Ser du dig som psykisk? Nej, jag vet inte fan. Det finns ju olika psykiska störningar. Jag har ju varit nere i en depression. Eller jag var ju nere i en depression. Eller jag är nere i en depression, rättare sagt. Och jag fyller med ångest och sån skit. Så... Jag vet inte vad de kommer... Ja, de frågar mig vad jag tänkte. Så jag, nej, jag vet inte. Familjen vill nog att jag får vård, men jag vill sitta i fängelse. Så det är det. Ja, jag får inte sätta mig. Det är ju... om man inte är så psykiskt... Om man inte har sån psykisk störning, ska man inte vara bland sådana som har psykiska störningar. För då blir man själv psykiskt störd på grund av det. Och det vill jag inte bli. Då kommer jag aldrig därifrån. Morsan tjötade på mig att jag skulle ta upp gymnasieutbildningen igen när jag sitter inne och läser upp. Jag kom in på, jag gick ju ett år på IB och läste upp mina betyg. Jag kom in på fordon, men sen tog ju drogen över. Jag gick det en månad ungefär. Så jag tänkte man kanske kunde börja med något sånt igen. Så man får tiden att gå. Blev du någon tatuering på henne eller? Ja, det blev jag. Satte det här. Jonny. Men den jag har i tanke mest är ju Sebbe. Jag är orolig för han, för han mår det dåligt, sådana grejer. Så nu känns det som att jag har svikit honom när jag har åkt in. Men det är, får hoppas att han förstår. Ska jag träffa läkaren? Jag vill inte ha någon jävla subril. I så fall får de ge mig fan så mycket starkare, för att funka inte med. Men det med Henke, vad har du fått reda på någonting nytt? Henne skulle ju åka upp och träffa. Han var jätteglad och positivt sova. Så sa han så, ja men ifall du så mår dåligt får du krama om Sebbe. För han är ändå min bästa polare och vet han. Och kunde snacka med honom med mig. Och frågan är ju då med mig. Och det var alltid mycket positivt första gången. Sen plötsligt tog det ju värsta tvärvändningen då veckan efter. Försökte, han hängde sig i cellen. Så kom de precis in och så drog de ner honom. Ja, de tog inte det på allvar. Men å andra sidan, det var ingen som tog Jonny på allvar heller när han sa att han skulle hoppa.
Det jag fick min dom igår. I 2 år. Så det kändes ju lite jobbigt. Nej, det jag fick ett utbrott. Fan. Ja, jag brukar alltid dunka skallen in i väggen när jag blir förbannad. Så jag gjorde det några gånger. Man tänker så jävla mörkt hela tiden på framtiden nu. Man tänker bara på hur misslyckad man är. Och man försöker komma upp på banan igen, men så ja, faller man ner igen. Så det var lite så golat så bra. Det är därför jag gick upp hit idag nu. Så att det... Ja. Det går inte framåt för någon av er för tillfället. Nej. Det är det inte. Jag får ju vansinnesutbrott hemma. Så går hemma och kan få panikångest sån här. Så vet jag inte vad man ska gömma sig under stolen eller vad man ska göra för att försvinna liksom. Det är som Henke sa, bättre att slå huvudet i väggen och få huvudvärk än att tänka på alla tankar man har. Jag vet inte vad man ska göra. Äta piller tydligen. Så nu ska jag hemma äta Florextin som jag inte ens vet vad det är. Så gärna man blir glad igen. Han har ju alltid varit livlig, rastlös. Det ska ju hända grejer hela tiden. Du säger ju hans kompis med. Fan vad tråkigt det är när du inte är hemma. Det händer ingenting. Du hittar alltid på massa grejer. Ja, inte bara dumma grejer då, utan roliga saker. Så när han börjar dagis. Han gick inte upp i sängen hemma. Fick dra med han. Han var ju tvungen att gå på dagis. Jag gick i skolan och så jag liksom var ju tvungen. Så kom vi till dagis. Var det världens liv innan jag fick ur han ur bilen. Och sen på dagis. Sen så hann jag bara åka. Kom till skolan. Så ringde de från dagis. Ja, nu har han rymt. Han är ju duktig alltså, om man vill. Han är ju skärpt. Så han var nog 15. Då ringde de ju nerifrån gården då. Då hade ju kom ju polisen dit och tog han då, va? Och då ringde de ju efter mig att jag skulle komma ner då. Och då fick jag följa med till polisstationen då. Och då låste de ju innan där ett tag. Och då fick jag ju veta att han hade tagit. Jag kommer inte ihåg om det var GHB eller vad det var. Efter domen på 2 år placerades Henke i fängelset i Kristianstad. Där kommer han ofta i bråk och till slut flyttas han till Fosieanstalten i Malmö. Där bedövas han genom tung medicinering. Efter ett par månader har han gått upp över 30 kilo. Jag har ungefär 25-30 piller om dagen just nu. Ja. Kvällen så har jag 2 stinnakt, 2 nitrosepam, 4 i psykos, 1 milligram Haldol och 200 milligram Sorokul. På morgonen så får jag typ en hand med, man skulle kunna säga att jag sväljer en hand med grus. Så känns det ungefär. Jag är en sån person, jag måste hävda mig. Mm. Kommer det någon och en eller två stycken och bara idrar med mig, du vet. Mm. Då backar inte jag. Det har blivit 4 skadegörelser.
Hot mot tjänstemän. Eller tjänstemän. Och kvinnor. Våld mot intagen. 2 eller 3 gånger. Och... självmordsförsök. Tror jag har varit 1 gång. Och... psykos har jag haft 2 gånger. Det här är en bunker. Vi är för sjuka för vanliga fängelser. Och vi är för friska för psyke. För första gången sedan Henke hamnade på Fosieanstalten ska hans mamma träffa honom. Hans bror och en kompis följer med. Ja, det är vakten. Ja, vi ska hälsa på Henrik. Välkomna. Tack. Du har inga pengar, ingen mobiltelefon, inga cigaretter. Jättebra, kan du gå vidare. Det blir nog lite känslosamt detta. Lite där, tror du? Jag vet inte, får vi se. Du ska se glad ut nu. Ja, tjena. Hallå. Hallå, du. Wow, tjena. Det där är Stefan. Han är ute på hela bygget. Hej. Hallå. Tjena. Det kommer glassmuggar sen. Ja. Hallå, Ivan. Du har till båda. Nej. Du har gjort lite tavlor till dig. Du har gjort tavlor till mig? Ja. Varför är det 23 december? Jaha, det är stämningen går till. Jaha, okej. Jag är helt matt alltså, du vet. Jag har suttit och darrat den senaste timmen. Jag hittar ingen fika, bro. Jag hittar bara chips på som är choklad. Vad ska vi dricka kaffe du då? Jag kommer med muggen. Jaha, okej. Har du klippt till dig? Ja. Ja. Tycker du? Ja, det blir fett. Du också? Ja, jag har klippt av mig 2 fan. Det var ett par år. Känns snart inte igen det, Henrik. Nej. Fan, jag har 16 kilo. Ja. Ska du göra detta nu då? Jag får bara banta lite. Fan. Jag är skakig, eller? Ja. Är det alla skallar och kaffe, eller? Jobbar du någon på dagarna? Jobbar? Ja. Här får man lön även om man ligger i sängen hela veckan. Ja, jag tycker det är väldigt konstigt. Det vet vi att du gör. Ja, men det slutar nu. Ja, jag tycker det är rena vansinnigt att de ger dem så mycket tabletter. Men det, vi har en ny läkare nu, han säger att jag har ett specialfall. Ett specialfall? Ja. Vadå för specialfall? Nej, jag var paranoid en gång. Här? Här, ja. Jag trodde att det var bomb inne på min cell. Jaha. Ja, jag var på natten också. Så jag satte mig längst ut mot dörren. Så satte jag den som öppnade. Så fick jag spruta i rumpan. Så var det godnatt i en vecka. Och så vaknade jag upp sen. Och så sa läkaren så här. Ja, du har fått en psykos. Vad har du med än vad jag visste? Jag trodde bara det var en bomb här inne. Ah, du har inte sett min tatuering på benet, va? Vad har du gjort nu? Det var länge sedan. Visa då. Ja, men det är morsan på knä. Kolla här då. Nej, okej. Det är ingenting jag lade på i. Va? Fan, det är 2 år sedan. Hjärta H. Nej, vad fan är det? Nej. Hanna. Nej. Hanna. Vad tramsig du vet. Att ens jag ser. Sluta nu, för helvete! Du är ju självkär, har du fattat det? Du kan inte... Henke. Hur ser du med Hanna då? Framtiden med Hanna? Ja, du, det, jag vill ju vara kvar med henne, men jag vet inte om hon orkar vänta på mig. Men det är... Ja, det är hon som håller mig kvar nu, faktiskt. Det. Hej. Jag tänker mycket på henne. Hej, hej. Hej, hej. Det är nervöst. Är det? Ja, spännande när jag vet inte. Ska det bli, hur blir det? Ska vi sitta så 3 meter ifrån varandra eller hur? Nej, ni sitter nog i ett besöksrum. Alltså man kan typ prata annars. Ja, ni kan sitta på det. Där och... Nej, det är bara vi. Ja, okej. Ska jag sätta på, vad är det, någon månader?
tror jag vet inte. Man tappar ju kontakten, jag vet inte. Så var han skrivit lite konstiga brev till mig och sånt. Så då blev jag lite... Ja, sur på han. Det känns ju dumt att bara skita i han. För det gör jag ju egentligen inte så att... Henke blev så beroende av alla tabletter han fick att man till slut tvingades skicka honom på avgiftning i Göteborg. Hanna har inte sett honom sedan han åkte in. Hallå? Hej. Hur är det? Hur är det? Jag blir chockad att se det. Ja. Ja, nu sitter vi här igen. Hur är det då? Ja, det är bättre nu. Jag har varit inne i en dimma i 6 månader. Eller 7. Så det är, jag har tryckt in med en massa sprutor och grejer. Så det är... Sprutor? Ja. Mot psykos och sånt. Jag har haft psykos typ i 6 månader. Så det är... Kaffe? Ja, tack. Är du bakat eller? Nej, jag har köpt en egenboll. Den kostar bara 3 spänn här. Alltså. Just nu mår jag som en kung, eftersom du har hört av dig. Så... ja. Så du vet. Du fortfarande älskar dig. Det har varit jobbig fan, alltså. Ja, jag vet. Men det är... Ja, det är kanske lite så sett. Nej. Fan, hur är det nu då? Eller liksom, vad... Nu är jag frisk igen. Jag har ju varit där. Jag var ju sjuk. Men i Malmö och sånt, när du var hamnade där liksom, vad... Nej, jag fick gick in i psykos. Jag var inne i psykos i 3 månader. Ja. En sån psykos, du vet, som jag... Jag fick ju brev och sånt och det... Ja, det var då jag var inne i psykos. Trodde att det var bomber på rummen och... Såna grejer. Men det, den har gått över nu. Så jag hoppas på att det ska bli bättre med... Mm. Hur det blir mellan oss. Ja, det är bara... Jag har inte hört av mig direkt. Jag har varit skitkastad här, men det har ju varit... Jag fattar det, jag förstår dig att du inte har hört av dig. Ja, nej, jag förstår, men det är liksom... Det blir ett konstigt allting. Alltså, jag tycker det var skitjobbigt för det första när du satt, om man säger så. Mm. Och jag ska fortsätta på utsidan liksom och sen flytt och lägenhet och allt vad det var. Så det är liksom, det har varit jävligt svårt. Ja. Jag har inte kunnat tänka så... heller. Jag har inte kunnat göra någonting från fängelset heller. Så det har inte varit så lätt för mig. Jag bara... Nej. Jag kan inte ringa dig när jag vill. Den där kan jag få ta på det och skriva ett brev. Jag menar, jag skrivit minst 10 brev liksom, du vet. Jag fick inte ens ett utkort, du vet, förrän nu. Mm. Men... Men sen blev det ju också då när jag fick de breven där. Som jag sa till dig när du skrev. Ja, du var lite så här bara, wow, du vet... Ja, men det var grejer jag fick för mig. Ja, jag förstår, men det blir fel för mig också om man säger så. Ja. Jag börjar fundera när, vad är det här? Så här tänker jag. Att om du är på någon fest någonstans så sitter en kille så jag håller om dig bara. Ja, han Henke, det, han är ingen bra för dig. När du vet, han sitter i fängelse, han är dålig kille. Vadå dålig kille? Ja, så tänker jag. Så alla säger så, jag vet själv. Jag vill också lyssna på andra då, nej. Nej. Nej, som du skriver brevet, jag hoppas vi kan ta upp kontakten igen. Mm. För att du är min stora kärlek. Det är klart, vi ska göra. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Ha? Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Skratta tycker jag. Där. Ja. Shit, man.
Nej, men typ... Han, när han åkte in så stannade jag ju kvar här. Och så det känns som att han fortfarande... När vi pratar typ att... Jag har ju blivit förändrad, jag är ju, du vet så. Det känns helt konstigt. Jag får se. Ja, för jag, när jag pratade med Henke så sa jag det liksom att... Fan, nu när ni hade gått, det är lite lättare. Ja. Mm. Att... man får börja om på nollarna. Vi har ju inte hört så på 7 månader. Och man får ju liksom... Ta upp kontakten till att börja med. Och det känns helt konstigt allting. Det var Henke, men ändå inte Henke. Jag vet inte. Ja. Känns jobbigt. Ja. Jag mår dåligt. Det är bensinen, jag ser ut och får ner pengar och förhoppningsvis kommer det in pengar då. Ja, men jag blev för mycket väl typ. Jag drog in med en del kork igår för att läcka ett par gånger. 70 gånger något. Det blir kall för stunden i alla fall. Fan massa skit är det bara. Det är ju här under från understånd där. Vi ser ju här hur skevt. Det här är ju inte skevt. Se här, lossnar jag. Sen kylet under här, intryckt. Mm. Backspegeln, det kostar alldeles mycket. Du ser att den går jämnt där. Så den är helt inböjd här. Jag körde bilen så var det lugnare 150 att det zigzackade mellan trafiken och sen så när jag kom bort på innervägen så föll upp där han pluggat upp snön. Så bilen ställde sig rätt upp. Det verkar vara bara en jävla otid med den jävla bilen. Det är nyårsafton och efter nästan 2 år i fängelse ska Henke mucka. En kompis och Jonnys syster har kommit för att hämta honom. Henkes mamma har fixat ett jobb och hemma i Göteborg väntar familjen och kompisarna. Tjena. Nasten i lådan. Som fan alltså. Trodde fan aldrig den här dagen skulle komma alltså. Fan, jag kastade in mig i duschen. Nej. Ja. Så tänkte jag, jag vill inte gå in i duschen men de släppa in mig i duschen. Ja, sen så kastade de in raklödder. Så en bomber du vet. Ja, jag tänkte, nu lär det bra nu men. Det pristat om i kläder så. Så öppnas dörren du vet. Så får jag en lilla ketchupflaska över mig du vet. Ja, vad har du med skit? Jag tänkte, du är fri, jag är fri. Nej, jag har ingen morsan att hålla. Ja, Henke. Ja, skojar du eller? Vad gör du då? Vad gör du då? Jag gör ingenting, jag är inte på väg. Ja, du är hemma några timmar. Ja, men har ni åkt iväg eller? Ja, vi är på vägen nu. Kör försiktigt nu.
Ja, det gör han. Ja, det är bra. Här ska man, hej. Det går som fan. Tjena Susanne. Hur är det? Ja, det är bra. Det är gott att vara hemma alltså. Fan. Ja, ska vi gå upp eller? Ja. Hallå. Hej mamma. Åh, oh, fan alltså. Hej mamma. Jag måste gå på toa. Hur känns det sen? Vilken skön soffa då. För fan alltså. Vad långtråkig väg hem alltså. Så fan. Men nu är jag hemma i alla fall. Ja, det är jävligt gött. Du rakat håret igen? Ja, jag gjorde det. Du mådde allt med långt nu. Alltså, det är det. Jag vill börja spara nu då. Ska du ringa du då? Anna. Här är ett annat. Gamla nummer jag har. Testa en annan då. För att om man går den fritidsledarlinjen kan man, och sen om man vill lite senare då, kan man plugga vidare till... Kan du gå in på universitetet sen? Ja, det är en dröm jag har haft ett tag. Att hjälpa ungdomar sen när man blir lite äldre. Som har problem då. Medan Henke suttit inne har Sebbe flyttat från Göteborg. Nu bor han i Falköping hos en ny flickvän. Vad gör du här uppe nu? Vad gör jag? Inte ett skit. Jag städar, jag har blivit en jävla hemmakärring, vet du? Diskar och något under disken och bara, men det är det jag gör på temakärning, vad fan gör. Tänker du med någonting eller? Nej, ingenting. Det är bra, för jag bor inte här uppe, men jag tänker med det.
Ja, Henke. Ja, jag sätter oss i storrummet där med. Vi måste gå ut och röka igen. Jag sökte jobba som fritidsledare och dagisgrejerna, men jag kommer inte ihåg vad det var jag skrev. Jag kallar mig jobba på dagis. Jag är bara slungar när jag får käften nu. Så mest är ljudhjälpallan bara. Nej, men det är lugnt. Ungar och sånt, det är lugnt. Jag menar inga små såna här när du går ute. Men jag menar, de bara meriter och jag bara, jobbar på TBV, flyttfirma, rivfirma. Och sen alla mina år har varit i banka, bara jobbat svart. Jag bara, målare, byggare, bara, jag har inga som helst papper att visa upp bara. Fan, man börjar bli brusad med det då. Han är nog ingen bra person för dig. Jag var ingen bra person för den heller, jag var ute. Det bryr mig faktiskt längre ens. Hä? Alltså, det var det. Det är lätt att säga det nu, för man bryr sig ändå inne i sin hel. Ja, det är klart. Alltså, när jag var där inne brydde jag mig hela tiden. Ja, men det är det som inte funkar. Sitter man in så vill du bara släppa alltihopa. Ja. Eller försöka, eller? Ja. Men du säger det på gubbenen då? Jag vill faktiskt inte ha skiten eller. Jag vill inte ha något utav det egentligen. Visst, skulle någon dra fram en korvflaska och alla skulle festa till det på gubben såklart som fan där. Och det var också gjort det. Men... nej, fan jag är rädd att jag förstår för mycket för mina med kärringen. Och då pappen och tjejen. Jag har också varit på sjukan också, det är när du varit inne så jag vet inte. Alltså bara tog jag upp en flaskan bara, alltså jag började med sjukan. Ring inte ambulansen, sa jag. Jag trodde det direkt när morsan jag var vaknade, han bara, va? Du dricker GHB, sa han. Jag bara, jag fan dricker GHB. Det tog mig säkert en halv dag innan jag fattade innan vi kom in i spelet tillbaka. Och då sa de bara liksom 9 av 10 fall de dör redan i ambulansen. De är redan döda innan ambulansen kommer ju väl. Så det är jävligt tur att då. Vad ryggen är utan skattemärket då? Kolla där. Kolla en gång. Kolla närmare där. Ser du? Lurad. Inte den cool var det? Vadå? Man har ju väl en sån, du vet. Vadå då? Men det är ju tur. Jag höjer den här bäcken. Okej. Okay. Och när hände detta? Natten till igår. Natten till igår. Mm. Så att det är över ett dygn sedan då? Ja. Mm. Har du har skrivit det förut eller? Ja, det syns väl. Ja. Vad var det som hände? Jag mådde dåligt bara och jag hade ingen att prata med så direkt. Mm. Men har du någon att prata med sådär under tiden nu, eller? Ja, det har jag väl. Mm.
Jag låg i sängen här, va? Så här. Min sidan är så här. Och så öppnade jag ögonen. Så trodde jag att det stod en älg här mitt i rummet. Helt sjukt var det, alltså. Så fick jag för mig att jag skulle skära mig min handled. Så tog jag en rak huvud. Så eldade jag bort plasten så tog jag ut rak huvud. Så skärde jag mig då. Nej, det är den här rak huvud. Har du skurit innan någon gång? Ja, det har jag gjort. En gång. Fängelset då. Nej, men när man ligger där inne sista månaden så tänker man på hur bra allting ska bli. Och man har fixat jobb och... Ja, familjen stöttar en och alla andra vänner stöttar en och såna grejer. Sen så kommer man ut, visst familjen finns där, vännerna finns där, jobbet finns ju där. I övrigt så mår jag bra, men det är någonting som trycker. Som jag inte vet vad det är. Här är min kniv. För att jag är så jävla nöjd, du vet, på kvällarna. Så fort jag hör någonting nu så kollar jag överallt. Hade du träffat din pappa först? Ja, jag träffade först. Hur var det då? Nej, det var så... Han mådde inte så jävla bra faktiskt. Du? Han. Han blivit av med några fingrar och sån skit. Varför? Nej, han hade bråkat med sin kärring då. Så hade de druckit och då gick han ut och så somnade han ute, du vet. Så hans kroppstemperatur var nere 27 grader. Så att några fingrar var helt svarta, vet du, och hälften av fingrarna. Så han sa det, jag sa det mest i att jag inte kan spela gitarr längre. Han spelade alltid gitarr förut. Nej, han har suttit inne och han har hållit på med droger och sånt. Så? Ja. Vi bodde ihop ett bra tag, jag och farsan. Mm. Sen så flyttade jag när jag voltade hans bil. Då flyttade jag. Men sen jag har bra kontakter. Jag vet inte, farsan är alltid farsan. Vet du. Oavsett vad alla andra säger så är farsan alltid farsan. Ja, det här vållar något. Sertralin och Zoloft har han fått. Vilken man har det i stunden för. Och här ja. Att han blir galen av sömntabletten. Bollar kan flyga ut ur gardinerna. Och det är ju helt sjukt. Alltså de blir ju helt, ja. Första gången vi var uppe på psyket så fick han 3 olika mediciner och sen sa de till han att gå ner till vårdcentralen imorgon om du inte, om du känner att du måste prata med någon. Och då fick han även där andra, då fick han ju stillnockt. Och just de här, det står ju det klart och tydligt där på FAS på datan då att... Att man ska inte ge såna här till sådana som har haft missbruksproblem. Jag förstår inte varför de skriver ut dem. Mm.
Tidigt en morgon ringer Henke och vill att vi ska komma. Han säger att han sitter i köket hemma hos Jonnys mamma. Hallå. Hallå. Var är han? Jag ser det blod i hela trappan. Ja, det är det, va? Du ser det. Det var inte bra, alltså. Nej, jag förstår. Är vi dra? Henke? Ja, jag tänkte att jag skulle dricka upp mitt kaffe bara. När gjorde du detta? Morse. 20 minuter efter jag gick upp. Eller om det ens var 20 minuter. Fan, jag måste hem och städa upp blodet innan mor och syrran kommer hem. Nej, det tar vi sen. Jose, ja. Kan du ta jackan här och så drar vi igen. Fan, jag mår inte bra, man. Nej, alltså. Det syns på det. Nej, det fixar vi det här liksom. Går det illa? Nej, jag mår inte bra psykiskt, alltså. Nej, nej. Fan tar om man lägger in mig, alltså. Det gör jag inte, det är omöjligt, alltså. De lägger inte in mig, alltså. På psyket? Ja, glöm det, alltså. Inte över natten ens? Jag blir lite inlåst, glöm det. Fan, jag funderar fan på starkt flytta från Göteborg, alltså. Mm. Jag mår bara dåligt när jag ser den här staden och åker förbi den jävla bron varenda jävla dag, du vet. Mina tankar så ser jag henne, du vet, Jonny, du vet, falla, du vet. Det är bara livet så jävla fucking hopplöst, du vet. Mm. Man har bara lust att gå ut och köpa sig en dessa gobber, du vet, men ändå inte. Det känns som man vill ta en kolt, du vet, så blir allting, du vet, bra så, du vet. Så mår man toppen och man är social. Pigg och du vet, allting går bra, du vet, man lagar mat hemma, du vet, du städar och du vet, träffar tjejer, du vet, och massa sådana grejer, men jag vet inte fan, jag skiter i den skiten, alltså, det är bara, det slutar ändå i, när man åker in eller så dör man av en överdos, du vet. Mm. Ja, thank you. Jag är på väg till Solgenska. Ja, men jag ska sluta med det. Ja, men jag mådde bajs i morse. Ja, men jag lovar, jag ska inte göra det mer. Helt ärligt nu, jag ska inte göra det mer. Jag vet inte, jag hade smärta i skallen, du vet. Jag satt och kollade på den här filmen av Jonny, du vet. Så mår det bara bajs. Att jag saknar som fan, du vet. Han var fan min bästa vän. Jag var med han typ varenda jävla dag. Ja, men jag vill få ut smärta någon annanstans. Men mamma, jag är också ledsen, du vet, men jag är ju... Jag behöver fan prata med dig när vi kommer hem sen. Ja, jag kommer hem, jag ska bara fixa det här. Det var inte meningen, mamma, du vet ju. Jag är så jävla dåligt på insidan, du vet. Jag kan inte hjälpa dig, du vet. Ha? Jag sitter och väntar på att de ska sy. Så har jag en massa jävla ära här. Kommer det bli här, du vet. Det kommer ju bli snyggt. Och så har han statueringar här.
Jag hade ju ett missbruk utav GHB, men jag har ju tagit mig ur det. Då har det, ja. Ja. Ja, man mår ju mycket bättre då, men det är bara det här. Man kan få sina depressioner ibland. Ja. Kan väl alla få, men alla skälla sig till armen, men... Ja, sen har man en morsa hemma som är livrädd och... Ja. Sitter du här nu? Ja. 41 stäng. Vill gå där. Jag ska lägga den här jävla skiten här. Jag köpte en kupikis till den. Henkes mamma börjar bli mer och mer desperat. Hon har ringt runt till socialen, psyket och olika läkare för att få hjälp. Hon är rädd att han ska ta livet av sig. Men de får ingen hjälp någonstans. Det enda som händer är att Henke får mer och mer tabletter utskrivna. Det här är kanske sista kvällen vi ses. Och vi kanske vill se hur jag ser ut. Senare på natten går Henke ner i köket och tar alla tabletter han kan hitta. Efter sitt självmordsförsök blir Henke tvångsintagen på ett behandlingshem i Småland. Det här handlar om Jonny då. Dagen efter den 16 april kändes det som tiden stod still. Jag trodde inte det var sant att min bästa vän hade hoppat från Angeringsbrons kant. Våran Jonny hade tagit självmord. Jag visste inte om det var tårar som kom i mina ögon eller om det var blod. Sen vet jag inte om jag ska ha någon, du vet, ett avslut på den eller... Köra crossfit i Målilla. Det är roligast på hela veckan. Få gasa lite, släppa loss lite. Det finns inga tankar om. Den bästa drogen som finns. Skapa kicka på annat sätt. Ja. Riktigt gött är det. Tidigt en morgon ringer Sebbe till oss. Han berättar att han tagit en överdos av GHB och har blivit återupplivad under natten. Nu står han utanför sjukhuset och vill att vi ska hämta honom.
Han har blivit utslängd av sin flickvän och har ingenstans att bo. Jag körde en kille till Tuven när du vet en kompis till mig. Så hade jag jobbat och så satt jag och väntade på honom på moppen. Sen så satt vi, så var det tre tjejer som väckte mig den här. Och då såg jag moppen var borta. Jag sammanlagt som jag tog som sen jag fick den korken där då va. Så jag tog, så var det 5-6 stycken och det var på ena kvällen tog jag en och så tog jag väl 4-5 på den andra dagen där då. Livet har precis börjat. Vad tänkte du att du lastar nu? Ja, det vet jag fan. Det är mycket som snurrar i skallen. Ja, ena huvudet vill det och andra huvudet vill något annat. Men har du sökt in i skolan? Nej, jag har inte gjort det. Det måste du göra. Ja, det måste jag göra. När han har levat, när han har levat. Bra! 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 Hur går det, Henke? Ja, det är bra. Ja, det är bra. Då har man hunnit med ett behandlingshem och en volta och ett LVM innan man är 20. Du menar, det är nästan rekord på 20 år, eller? Nej, nu är man färdig. Jag känner ändå att jag är färdig nu. Ja, det är det. Ja, det är bara en tidsfråga. Ja. Vad gör du sen när du fyller 30? Vad tror du då? Då sitter jag med en fruga och en massa skitunga, tror jag. Bra. Nej, det gör jag nog inte. Jag tror jag är... Jag vet inte fan vad jag är.